och varmt välkommen till en ny video på min kanal. Idag ska jag på gala, så jag tänkte att ni ska få hänga med. Den galan som jag ska på heter Charity Gala och är i Växjö på Fortnox Arena, tror jag. Så jag ska byta om från det här skolkläderna till galakläderna, och jag har sminkat mig. Jag vet inte riktigt hur jag ska mitt hår, men jag har flätor och ska släppa ut det förmodligen. Det ska bli så himla kul att få gå på den här galan som jag blivit inbjuden med min dansgrupp faktiskt. Vi var med på en föreställning och då blev vi inbjudna på den här galan. Så det ska bli så himla kul, så vi ska bli hämtade av en taxi vid typ runt 6. Och ja, det ska bli så spännande, så häng med på en riktigt trevlig video. Let's go! Nu har jag bytt om och nu ska jag ta taxi. Gött! Fyll bilen så mycket som möjligt. Kolla in skorna jag ska på mig. Så det ska bli så himla kul. Kul! Så nu har vi kommit på plats till arenan. Thea, ska du visa vad du har på dig? Ska vi köra en sån? Den här köpte jag på Eriksäppen för 70 spänn. Ej, vad snygg! Den här köpte jag på Röda Korset för 20 spänn. Oh my gosh! Den här köpte jag på Lilly.com för 159 spänn. Och den här köpte jag på Lager 157 och sen H&M. Wow, snyggt! Snyggt! Ska du visa vad du har på dig? Jag tror att allting är typ H&M. H&M är bra. Din sko, tror jag. Yes. Okej, okay, ska du visa min? Ja. Okej, okay, jag har den här outfiten. Fancy, fancy. En klänning från Lindex. Superfin. Ett skärp från Gina Tricot, 129 spänn typ. Ett par klackar, väldigt obekväma men coola och snygga, från Nelly. Så, wow! Yeah. Gött. Så nu ska vi väl typ gå in. Ser ni mycket folk där som ska på gala? Det är typ 600 pers. Vad är detta? Detta är morotstubbe med färskostkräm och forellbröd. Wow! Ah, nice! Tack snälla! Wow! Gött! Det här är menyn för ikväll. Så det ser riktigt nice ut. Vi ska få pilgrimsmusslor, står det här. Aldrig käkat. Och sen står det något med kantareller, så gott. Så det ska bli gott det här alltså. Välgörenhetsfest. Åh, ett fyrfaldigt leve för att du kan leva. Hippie! Nu blir det lite kisspaus. Vad tycker ni om galan hittills? Det var typ pilgrimsmussla. Jag tycker inte det var. Men ja, nu blir det typ kisspaus. Här tog vi bilder innan. Galan kommer typ vara till klockan 12 eller något, så det blir en lång kväll.
absolut möjligt för oss att kunna dela nattfotbollen varje fredag. Kvalitetsfotbollen. Underloven. Och parafotbollen. Vad är det detta? Jag har fått möjligheter som jag inte trodde fanns. Jag har byggt upp ett CV. Jag har haft ett extra jobb under hela året. Jag har varit med och skapat möjligheter som andra kanske inte hade haft. Jag har fått nya vänner, en familj och en mentor. Jag är en mentor för mig. Jag får vara en förebild. Glada Hudik. Och nu ska vi få ett litet smakprov ur deras föreställning I skuggan av oss. En föreställning om att olika är bra. Olika är bara ett ord. Ett ord som vi människor använder I vissa situationer. Ett ord som har makten att förstöra en människas liv. Ett ord vars betydelse kan dela på vänskapen mellan oss. Ett ord som är bra, för vem vill vara lika? Det är säkert någon skåning här också, det är gött här. Det är inte sån här, precis. Det är inte sån här bred skånska som man undrar, shit, vad är det med den killen liksom. Utan det är sån här riksskånska som vi brukar kalla det i Göingebygden där. Men det var alltid problem I bussen när jag satt som safariguide I Kenya. Helt plötsligt så pekar jag ut så sa jag så här, titta, så var det en noshörning. Förlåt, nu pekar jag, det var inte meningen. Nej, men så var det en noshörning. Och så säger jag då till stockholmarna som jag har bakom mig. Så säger jag så här, visste ni det att noshörningens horn? Det är inget horn. Noshörningens horn är hårt rullat hår. Och jag tänker mig så här, shit, jag vänder mig om och får lite dricks, tänker jag. Det är gött ju. Nej, det fick jag inte. Det var fyra frågetecken. De bara satt och tittade på mig. Undrar om de hade tagit fel buss. Efter ett tag börjar de snacka med varandra, säger den ene till den andra så här, vilken bra guide vi har, han snackar ju swahili. Någon tveksam dialekt, men hoppas det går bra. Dishet, två stycken, man kan spela med sig själv, fattar ni? Det är underbart. Plus att man får fem stycken PT-timmar på Växjö Paddle Center. Så ni som är lite sugna på att sätta igång med paddle, gör det nu, för nu har ni möjligheten. Högsta bud är 7000 om jag inte har helt fel. 7000. Detta är värt 10000. Så jag tycker vi börjar där I alla fall. Herregud. 10000. 10000. Har vi 10000? Tanteskan. 15. Vad säger vi om 15 då? 14. 14. Jag prutar med mig själv. Det är så jag gör när jag får alla mina gage också. Det här gör jag för 200 spänn och en kanelbulle. Det ska ni veta om. Det här är underbart. Just nu så är det 12 som leder. Har vi någonting I telefonen? Svar nej. Dåligt, ja. Så kan det vara. Ja. Nu har vi tagit lite paus igen. Nu har vi hunnit ta lite paus igen. Och klockan har hunnit bli... tjena. 21.33. Och vi är ganska trötta. Och vi ska käka mer efterrätt. Vi fick... är det två eller tre efterrätter? Två till. Nej, två. Alltså två som är. Ja, men då sa det. Nej, det sa det. Ja, då sa det. Det är två. Aha, okej. Okay. Vi får se. Så, ja, kvällen fortsätter. Jag har hittat en säng här. Jag känner för att så gå och lägga mig, typ. Yeah! Åh, den här sängen var så skön! Tja! Den här sängen var så skön.
Oh my gosh, det var så nice. Här hade jag kunnat sova. Jag med. Jag vill ta hem den här sängen. Ska vi ta med den? Ska vi ta den? Years later. Klockan har hunnit bli typ 10:30 och jag ska dra hem, eller jag ska bli hämtad, för att den här kvällen håller på väldigt länge till klockan 12, och jag sitter i skolan imorgon, det är mitt i veckan typ, men jag ska bli hämtad. Och tack för att ni kollade på den här videon, superkul att ni ville kolla. Ni får inte glömma att prenumerera, likea, subscribe och allt sånt. Så hoppas att vi ses i nästa video. Bye bye.